Ni tittar, jag fick se ryggen av henne tidigare och det är ju så de flesta konkurrenterna ser henne nu för tiden. Hej Sara, välkommen hit. Ja, och stort grattis, herre Jesus. Och tack Sara för alla stunder som vi har fått uppleva och titta på dig när du har simmat. Ja, tack. Ja. Vilken sommar. Ja, gud. Det var absolut inte vad jag hade förväntat mig. Överförväntat som vanligt. Nej, det var så. Varför hade du inte det här på känn? Alltså jag visste ju att jag var i bra form. Jag hade ju varit jättebra form hela säsongen och så, men man vet ju aldrig om man kan prestera när det väl gäller liksom. Och jag hade ju absolut inte räknat med att det skulle bli så här många världsrekord också. När känner man det i kroppen när du ligger där i bassängen att det här går snabbt? Man känner ju det. Alltså man ser ju, om man inte ser de andra konkurrenterna bredvid så känner man ju att det går fort också. Det var väl det man kände på ganska många lopp. Du blev ändå förvånad trots att du hade bra säsong fram tills det som hände i helgen. Men ditt budskap till oss via sociala medier visar ändå att du är förvånad över att det gick så fort som du gjorde. Ja. Ja, men det var ju min sista tävling nu innan jag kom till Stockholm. Så slog jag världscup på 200 meter frisim under världscupen. Och 200 frisim är en distans som jag inte riktigt har tränat för i år. Så jag har ju börjat satsa på sprint, alltså 50-100 meter. Så att det var ju en av de största chockerna någonsin i min karriär, tror jag. Speciellt eftersom att det var så sent också under liksom, den här perioden. Så att, jag tänkte att jag kanske hade tappat lite av konditionen och sådär. Men ändå lyckas jag simma så bra på en 200. Det var riktigt överraskande. Ja, för vi hade lite kontakt inför. Då hade du så här 3-4 stopp kvar i Europa och skulle simma ännu mer. Och då hade du ändå presterat enormt mycket redan där. Men brukar det vara så att liksom det ena ger andra? Så att säga, är man i riktigt, riktigt bra form och har flyt så kommer det bara av farten. Ja, det verkar som det. Så brukar det vara med dig, Sara. Ja, nej, men det var ju, alltså, jag har ju inte kört världscupen så här direkt efter ett mästerskap förut. Så jag visste ju inte hur länge formen skulle sitta i. Utan, jag tog en tävling i taget och det gick ju väldigt bra. Man tänkte, okej, nu simmar bra på första världscupen. Så tänkte man, okej, nu borde ju formen börja försvinna lite. Men den fortsatte verkligen och det blev nästan bättre och bättre istället. Så det var jätteroligt. När jag växte upp, då satt vi i skolan framför tv-apparaterna när Ingmar Stenmark åkte skidor. Ett helt lands barn satt framför tv-apparaterna och det var helt okej. Jag ska inte säga att hela landet sitter och tittar, men hela landet vet om vad du gör och följer att det går så bra. Hur tänker du kring det? Nej, men det är jättekul att ha mycket stöd och det känner man ju när man var i vägen också. Man får ju mycket kommentarer på sociala medier och sådär, så det är ju jätteroligt att det är många som tycker det är kul att följa simning. Jag har träffat på några som säger att de inte ens tycker det är kul med sport, men när jag simmar så kollar de ändå. Så det är jättekul att höra sådana kommentarer faktiskt. Men Sara, det är ju så små marginaler. Det är liksom, man räknar hundradelar i simning. Pressen förstås finns ju där. Och ett litet misstag kan bli helt förödande. Ja. Det Peter är inne på att alla liksom sitter och tittar. Hur hanterar du den pressen? För du har ju en egen väg där. Ja, nej, men jag har ju tävlat mycket, så man har ju vant sig med pressen. Och det gick ju inte, alltså, jättebra hela tiden, utan jag fick ju några lopp under. Du kom tvåa. Ja, precis. En andra plats. Men jag gjorde några misstag liksom, och då blir det liksom ingen guldmedalj så där. Det gäller verkligen att göra allt rätt för att man ska sätta handen först i kaklet. Eller, ja. Det är klart. Hur sur var du när det blev silver? Jag var så sur. Det var ju så roligt eftersom jag grät och var jättearg och ville bara slå någon typ. Men sen så skrattade jag bara åt mig själv några timmar senare och så kunde jag ladda om till nästa lopp dagen efter. Så att det gäller att ladda om snabbt också, det får man ju träna mycket på. För att jag tänker så här, om inte det där silvret hade kommit, hur hade alla de andra loppen sett ut då? Hade du fortfarande slagit det här 200 meter rekordet till exempel här om dagen i Eindhoven? Det vet jag aldrig. Men du frågar ju ut efter, ja, den här tändvätskan, att man kanske behöver den. Nej, men jag vet inte. Det är nog bra liksom att få någon smäll så där ibland. Att det inte går jättebra hela tiden. Utan jag har ju varit duktig på att använda någon liten motgång som liksom bränsle tidigare. Så att, jag försökte bara att ha med mig det nu. Mm. Vad driver dig framåt mot nya mästerskap och mot nya rekord? Vad är det som... Ja, men det är ju att fortsätta bli ännu snabbare. Det går ju hela tiden bli snabbare. Som man såg den här sommaren så har jag slagit väldigt mycket världsrekord. Så det är bara fortsätta att
jag tycker det bara är så kul att vara elitidrottare också. Så det är ju vägen till mästerskapen och allting runt omkring som man gör som också som är väldigt, väldigt roligt just nu. Så det är det som driver mig, tycker jag. Vad är du gillar där? Nej, men med alla vänner och de här resorna som fått resa runt i Europa. Alltså det har ju inte bara varit att man har varit i en simhall och på hotellet, utan vi har gjort lite sightseeing och sånt i Berlin och Eindhoven och Moskva och sådär. Så det har ju varit... Det har varit jättetrevligt också. Men hinner med sånt i alla fall? Ja, men absolut. Det hinner man ju mellan tävlingarna. Så det gör ju att det blir extra roligt såklart. Men du sa, jag undrar, hur självständig är du kring besluten rörande din träning och satsningar? Och så här? Är det du som överlägger med dig själv och sen så meddelar du de andra? Eller hur mycket diskussion är det? Jag bestämmer ju själv liksom vilka tävlingar och så jag vill åka på. Så den planeringen sköter jag ju mycket själv. Sen har jag ju min simtränare som sköter liksom träningen och det, för det är ju han bäst på. Sen, men jag är ju mycket mer delaktig nu än vad jag var tidigare när jag var tonåring såklart. Men det är ju för att jag känner ju mig själv bäst, så att jag vet ju bäst vad jag behöver. Liksom. Vad är det du har gjort då som har gjort att du tagit dig vidare från en platå till nästa och så vidare? Nej, men det är ju så att jag har... Ja, jag är nog lite mer delaktig i min egen träning och jag vet själv vad jag behöver göra för att vara i bra form. Och det är väl det som gör att jag har gått ännu bättre i år också. Att jag är ju väldigt engagerad i det, liksom, i planeringen och sådär. Sen bytte jag ju tränare då efter OS och det har ju också gett mycket energi liksom, och... Det var alltså, oväntat beslut, Sara. Det gick ju jättebra i OS. Ja, precis. Ja, men det var ju vågat det beslut. Beskedet. Det var ju många som undrade varför skulle du byta tränare när det går så bra. Men jag kände att jag och min förra tränare nådde mitt största mål som jag hade som idrottare. Det var att ta OS-guld. Så att, jag kände att jag, för att få lite ny energi så krävs det att man förändrar någonting. Och då var det tränarbyte det första som jag tänkte på. Mm, modigt. I övermorgon fyller du år, Sara. Ja. Stort grattis i förskott. Tack så mycket. 24. Ja. I 10 år har ju du varit på elitnivå. Det är ju enormt coolt och konstigt egentligen om man tänker på det. Första EM-medaljen kommer nu bara vara 14. Ja. Du har ju egentligen rent teoretiskt kanske 15 år kvar om du skulle vilja, Sara. Och tror du att du kommer liksom ha den här passionen för simningen lång tid till? Nej, men det är ju svårt. Alltså, idrott är ju väldigt oförutsägbart och så. Men just nu tycker jag det är väldigt kul och sen får man ju se. Man får ju ta ett år i taget liksom, och inte tänka 15 år till. Förlåt. Ta en tävling i taget och så blir det jätteroligt. Mm. När du tittar i fotoalbumen, för de fanns ju faktiskt på den tiden. Nu är det ju kanske i telefonen man tittar tyvärr. Ja. Vad ser du för något då om du tittar 10 år tillbaka, om du tittar på dig själv? Nej, men det är en liten tjej. Alltså, jag var ju liksom barn när jag började tävla på internationella mästerskap. Så det är... Det är ju stor skillnad på mig nu sen, jämfört med när jag var 14. Så, samma humor kanske fortfarande. Är det så? Vilken är den? Nej, jag vet inte. Jag är ganska lättsam och sådär, tror jag. Så. Jag kan tänka mig att det är många 14-åringar som ser upp till dig i simhallen förstås. Vad säger du till dem då? Liksom, vad hade du sagt till dig själv? Ja, det är väl att man får göra sin egen grej liksom, och våga lita på det man gör det som man tycker är kul och sådär också. Det är jätteviktigt att man har roligt också. Mm. Mm. Hur är livet vid sidan av vattnet då? Ja, det är kul det med. Nej, men just nu så är jag ju ledig från träningen och så att det är ganska skönt att bara ta det lite lugnt och äntligen få sommarlov. När alla andra går tillbaka till jobbet så får jag semester nu. Vad ska du göra nu då? Ska åka till Mallis i några dagar. Åh, vad skönt. Och badar du? Tycker du om att bada? Ja, men kanske bada någon gång, men jag badar inte allt för mycket när jag är ledig. Nej, ibland vet man inte hur man gör, eller hur? Nej, precis. Vilket simsätt använder du när du bara sommarbadar? Ja, bröstsim då. Det är det, enklast och skönast. Ja, precis. Ja, Sara, stort grattis verkligen på flera sätt. Så imponerande att se dina framgångar. Och tack snälla för alla stunder och stunder som kommer förstås. Ja, tack så mycket. Kul att se dig. Ja. Trevligt sommarlov. Ja, tack.